Jag satte på kameran nu för jag tror att det kan bli en rolig film. Bra tajmat med kameran. I'm doing it. Jag kör över här. Hoppas det är hårt under. Ja. Det var spår där så jag tänkte det går. Ja, nu blev det vinter. Åh jävlar, vad fan hände här? Nej, det är lite vinter här. Det står någon där borta och gör armhävningar. Va? Kör så får du se. Det är någon som är ute och tränar. Jag vågar inte åka. Jag går ner. Bra kört. Har du slang med då? Den är i min ryggsäck i verkstaden tror jag. Jag packade ner den.